Hej min Freedom Tribe, är allt bra? Hoppas allt är bra. Här är allting bra. Som ni märker så är det inte lika högt tempo på mina videos lately. Men det är för att jag har lite Aida-tid. Jag tar hand om mig själv och jag hänger med familjen en hel del. Så här inför juletider så är det verkligen dags att sakta ner efter hela det här galna året. Och jag har varit de senaste 3 dagarna har jag varit helt inborrad i min systudio och sytt en ny kappa. Det är min grej, jag syr kappor på vintrarna. Jag vet inte hur det blev så, det är bara extremt roligt. Och så fort jag har finslipat den och tagit schyssta foton så ska jag visa vad jag har hållit på med. Jag skriver också på 2 böcker så att det är, det är fullt ös utanför kameran, utanför YouTube som sagt. Men idag har vi någonting återigen riktigt spännande att prata om. Och innan jag börjar vill jag bara säga tack för alla brev och post som jag får från följare. Det är verkligen skitspännande. Man vet aldrig när det kommer någonting. Men varje vecka kommer det något. Här kom ett jättegulligt brev alldeles häromdagen. Där jag blev tackad för arbetet som jag gör. Och jag fick en sponsorsumma eftersom den här personen inte finns digitalt överhuvudtaget. Så de som inte sponsrar mig på Patreon till exempel, de skickar brev och det är helt fantastiskt. Här kommer ett annat brev från en person som vill vara anonym och berättar om någonting som var för mig okänt inom ett ämne jag brukar prata om. Sen har jag fått en bok här och den kommer definitivt pratas om i nästa video. För det är en koppling till någonting jag pratar väldigt mycket om. Det är verkligen något speciellt att läsa ett personligt brev som kommer med posten. Det är superspännande. Tack så himla mycket. Det betyder verkligen mycket att... Och innan vi dyker in i dagens ämne så vill jag tacka min sponsor Aronia-butiken för att sponsra det här inlägget. Jag fick faktiskt en sån här, den här gången, ett vattenfilter. Och det blev så här snyggt. Titta hur snyggt det blev när det är installerat. Så nu är det ett superbra filter på min kran och jag kan få bort en massa äckliga gifter och skräp från vårt kommunala vatten. Nu har jag använt det här filtret i ett par veckor. Jag vill varmt rekommendera det här filtret och det är väldigt lätt att montera på kranen. Och det finns också i vitt. Nu passade inte det på vår kran men det är väldigt, väldigt snyggt. Utöver vattenfilter så har Aronia-butiken den här juicen som jag pratar så himla mycket om. Finns både i flaskor och det finns i en sån här box. Den här boxen älskar jag. Det är bara att ställa den i kylen och sen så komma dit med ett glas och bara hälla på. Aronia-butiken har idag över 150 produkter i sitt sortiment. Och det finns inte bara vattenfilter och Aronia-juice utan det finns choklad och shampoo, vitaminer, mineraler och allt möjligt. Så gå in på aroniabutiken.se och ange koden AIDA10 så får du 10% rabatt på precis hela sortimentet. Och då går vi in på dagens ämne för att det handlar om just hälsa och vitaminer och mineraler. Jag har en fråga. Varför är det så att Big Pharma går in och köper upp en massa kosttillskottföretag? Intressant va? Under de senaste åren, man kan till och med säga decenniet, så har storföretag inom Big Pharma, inte bara Big Pharma men storföretag gått in och köpt upp mer och mer av kosttillskottbolag och naturliga medel kan man säga. Särskilt under de senaste åren så har det skett en hel del förvärv och övertaganden av bolag från Big Pharmas del men också sådana bolag som Nestlé till exempel. Jag ser det här som ett resultat av pandemin där folk har insett att man måste faktiskt ta tag och ta ansvar för sin egen hälsa för att annars händer det som händer och då är man i händerna på människor som bara vill ge dig en viss typ av cocktails som det är inte säkert att du vill ha men du blir pressad till att ta. Och om du inte litar på din hälsa och du tar hand om din hälsa på ett sätt som du vet är bäst, då är du helt och hållet i händerna på experter. Och jag lärde mig nyligen att sedan 2017 har 20 miljarder dollar investerats i olika kompletteringsföretag såsom Bayer, Nestlé, Unilever, Procter & Gamble och Clorox. Där var min lilla lista.
Så olika fusioner och förvärv har verkligen exploderat de senaste åren, men framförallt sedan 2017. Vad visste de 2017 som inte vi visste om 2017? 2018 skedde 83 transaktioner, 2021 var det 137. Marknaden för kosttillskott växte, lyssna här, från 28 miljarder dollar 2010 till nästan 60 miljarder dollar 2021. Varför växer den marknaden? Som sagt, folk börjar ta ansvar för sin egen hälsa, framförallt de senaste åren. En annan del av detta är att många läkare börjar, förstå att deras jobb är väldigt toppstyrt och kontrollerat och deras arbete egentligen att sälja en massa droger, sälja en massa produkter för att få sina stora bonusar för att kunna åka till Bahamas varenda år. Det finns en hel del läkare som inte vill jobba på det sättet, som faktiskt gick in i yrket för att göra någonting gott, som gick in för att hjälpa människor, och de har börjat se att det jag gör hjälper faktiskt inte människor, så hur gör vi annorlunda? Och enligt många av mina följare som jag har pratat med den senaste tiden så har de faktiskt träffat på några läkare och vårdpersonal överlag som går in och visar sig vara vakna. De går in och säger att det är bättre att du tar detta kosttillskott istället för att medicineras på det här sättet, eller det är bättre att du gör detta och avvaktar än att gå en viss behandling som kanske har många fler bieffekter. Heja er! Fantastiska människor. Bara fortsätt stå fast vid era värderingar. Det är guld värt. Så vad betyder det när varumärken förvärvas? Jo, i korthet så betyder det när någon annan aktör går in och tar över den större delen eller alla aktier i det företaget som de förvärvar. Det betyder alltså anskaffning eller äganderätt helt enkelt. Så säg att du tar något kosttillskott som, vi låtsas Holistic. Nu finns det finns ingen koppling till Holistic här, men vi låtsas bara för att det är enkelt att förstå, för att det är ett svenskt kosttillskott som de flesta vet vilket det är. Så om någon förvärvar dem så går de in och köper upp en större del av bolaget eller hela bolaget. Och det betyder inte att ägaren försvinner. Ägaren kanske är med kvar i bolaget men har inte längre någon bestämmande rätt. Så det kan vara så att du köper ett kosttillskott och det står ett visst varumärke på. Men det betyder inte att de ägs av det bolaget längre. Det betyder inte att det kosttillskottet är under det bolagets kontroll, utan de kan ha en annan ägare som äger större delen av just det varumärket. Så det är väldigt... Jag ska visa ett par exempel på hur det ser ut och hur det funkar och vilka som ägs av vilka. Så det kan finnas ägare som har ägare som sedan ägs av en slutaktör som egentligen, alltså de har alla aktier och det är de som har slutordet i hur det ska gå med det företaget och vad de ska innehålla och allting. Och därför är detta viktigt att veta, för att då kan du veta vem du kan lita på och inte lita på. Så om du tror att du köper kosttillskott från något litet företag nere i södra Småland till exempel, men så gräver du djupare och upptäcker att de ägs av jävla Nestlé. Kommer det eller kommer det inte påverka din tilltro till bolaget? Det kan bara du avgöra. Jag är här för att berätta att Big Pharma håller på att köpa upp, eller har redan köpt upp, en stor del av dessa kosttillskottbolag. Och är detta dåligt eller inte? När det gäller Big Pharma skulle jag spontant säga ja. Jag kan inte säga att det är dåligt i varenda situation som man kan stöta på. Jag vet inte. Vissa bolag kanske inte ändras så mycket. Det kan vara så att vissa kosttillskott inte ändrar så mycket ingredienserna, men däremot så får de mycket större muskler i form av jättemycket pengar från det bolaget som köper upp dem, och de kan producera det till fler länder, de kan massproducera det och så vidare och så vidare. Så det är inte säkert att ingredienserna alltid ändras. Men i de fall där det har med Big Pharma att göra och Nestlé och Bayer, alltså en sak som ofta händer när ett storbolag köper ett mindre företag. De gör det givetvis för att de ser att de kan tjäna pengar på det på något sätt. Men det är sällan okomplicerat, för de går ofta in och ändrar recept och ingredienser, och stora bolag har en rad andra bestämmelser och makt att förhålla sig till när det gäller vad som ska
ingå i mat eller medicin eller kosttillskott eller sådana saker. Och som sagt, de har sina leverantörer, de har mycket muskler att pressa priserna och förändra saker. Så att det kan vara både bra och dåligt. När det kommer till storbolag dock, så har de ofta tiotusentals olika typer av patent på alla sina produkter. Så det kan vara så att vissa ingredienser inte längre skrivs ut som ett mindre företag hade behövt göra, till exempel, för att de är patentskyddade. Alla de här patenten kostar extremt mycket pengar som bara stora bolag har råd att ha. Så de kanske skyddar sina recept för att givetvis de vill skydda sina recept och de vill inte berätta vilket magiskt trick de har i sina kosttillskott och sina produkter. Så det kan vara så att vissa ingredienser är helt enkelt dolda. De kan stoppa in saker och dölja det för dig. När ett företag har förvärvts på det här sättet eller de har bytt ägare, som jag sa tidigare, då kan ägaren vara kvar, men han eller hon har inte längre någon rätt att bestämma. Så att det lilla företaget som du tror att du handlar från har inte längre någon bestämmande rätt. Så om det stora bolaget som kommer in och köper vill ändra ingredienser och utseende och allmän kvalitet på de kosttillskott som vi köper och äter, då kan de göra det. Och det är inte säkert att vi får reda på det. Och ägaren, den tidigare ägaren, har inte längre någon bestämmande rätt. Han är bara en människa som jobbar där nu. Det är också skillnad på kosttillskott och företag som är privat ägda och offentligt ägda. Ett privat ägt företag finns inte på aktiemarknaden. Det är oftast färre människor som är ägare. Ett offentligt bolag finns ju på aktiemarknaden och har också fler ägare, fler aktieköpare och så vidare. Så att då kommer vi till det här problemet. Om ett bolag är offentligt ägt, då är det aktieägarna som äger det här företaget. Och varför gör de det? Varför vill de det? För att tjäna pengar. Så det måste vara lönsamt till vilket pris som helst. Och nu tänker du säkert, okej, men jag ska bojkotta alla de här kosttillskotten som jag kommer se här i videon. Eller alla som Aida nämner, eller alla kosttillskott i hela världen. Men det är inte det jag säger att du ska göra. Om du ska bojkotta eller inte kan inte jag berätta för dig, utan de kosttillskott som du tar och som du tror på, jag skulle säga att du ska gå in och göra din research på just det för att uppdatera dig. Ifall de har bytt ägare, har de bytt ingredienser, har någonting ändrats till exempel. Så det betyder inte att det är dåligt. Det betyder bara att någon annan äger det och det kan ha påverkat kvaliteten och ingredienserna i det du äter. Jag gjorde nyligen en sån liten undersökning för de kosttillskott som jag äter. Och de kosttillskotten, vad ska man säga, de har verkligen hjälpt mig på många sätt. Bland annat så när jag var gravid för 2 år sedan hade jag jättelågt järnvärde och givetvis ville de ge mig injektioner i vården och allt sånt här och det ville inte jag ha. Jag ville inte ha någon kosttillskott heller. Eller det är ju inte kosttillskott då utan det är medicin. Utan jag gick och tog mina kosttillskott som är helt naturliga. De är gjorda på raw food-vis, det vill säga att de är väldigt långsamt. De processas väldigt långsamt på låg temperatur. Så att man bibehåller så mycket näring som möjligt i dessa. Och jag kommer visa vilka det är. Så du kan välja om du ska ha dem eller inte. Jag djupdykte lite i dem också och de har fått nya investerare och de har också fått en ny ägare i form av en japansk pharmaceutical, inte jätte kanske, men det är i alla fall en annan större ägare. Och betyder det bra eller dåligt? Hittills har ingenting förändrats efter vad jag kan hitta. Den här ägaren har bestämt sig för att de har en naturlig hälsadel och en medicinsk forskningsdel. Och jag vet ännu inte vad det betyder. Det kan vara så att detta japanska företag att de står på 2 ben. Alltså de har både en forskning med kemiska grejer och så vidare. Där de tar fram olika mediciner och att de har en holistisk del. Och i så fall är ju det perfekt för dem att gå in och investera i ett bolag som detta. Så vad jag har funnit hittills för de kosttillskott jag tar är att det är inte lönt för mig att bojkotta eller byta ut dem eller sluta ta dem.
För att hittills så håller de samma kvalitet och ingenting har förändrats. Så i slutändan är det som vanligt upp till dig, och det är det jag ofta säger. Man måste ta ansvar för sitt eget liv. Man måste veta om vissa saker, så man kan tänka sig att varför ska man presentera alla dåliga saker för att vi kan inte göra något ändå? Jo, men det kan vi. Med medvetenhet så kan man påverka vad som helst. Det viktiga är att du känner till det. Vad du sedan gör med det är ju bara upp till dig. Ingen annan kan gå in och bestämma åt dig. Du slipper inte undan det ansvaret hur mycket du än vill. Det bara är så enkelt. Så det är upp till dig. Men jag måste säga att de tillskott du tar eller van vid att ta eller är intresserad av, gör din egna research på just det företaget och se vad som har hänt hos dem. Här är några saker du kan hålla utkik efter. Har det företaget som har köpt upp de kosttillskotten du tar, det företaget som du har följt, är de privata eller är de offentliga? För det kan ju som sagt, det kan påverka kvaliteten. Vilka andra företag har de köpt? Är det ungefär likadana och ser det ut som att det finns ett mönster? Det kan också vara jag vet inte vad det betyder. Det kan betyda vad som helst. Men du kommer se ett mönster ifall du ser att helt plötsligt köper de upp alla dessa jättemånga olika kosttillskottföretag. Varför då? Det betyder förstås att det finns pengar där i. Kommer de göra någonting med det? Finns det några patent på gång? En annan sak som är viktig att se är hur har ingredienslistan förändrats? Har det förändrats? Står det något annat på förpackningen eller på burken? Har de gömt allting bakom olika ord som till exempel naturligt, glutenfritt, sockerfritt, bara rena varor, jada jada, eller står det exakt vad det är för ingredienser? Det är någonting som är väldigt viktigt att veta. Och företaget till exempel, har de ändrat och tagit bort hela gamla personalen? Har de bytt ut alla som har någon form av erfarenhet och bestämmande rätt? För att det brukar berätta att i så fall är de ute efter att göra jättestora varumärkesförändringar. Det kan betyda allt från logotyp, färger, allting till ända ner till alla ingredienser. Eller har de samma crew? Har de samma gäng som ska jobba kvar på företaget precis som vanligt? Bara att de investerar mer pengar och tjänar givetvis mer pengar också. Så ser det ut just nu på det kosttillskottföretaget som jag gillar. Och om det är så att företaget har bytt logotyp eller färger eller hela hemsidan och så, det går inte in och få panik direkt, för det betyder ingenting. Det betyder inte att det nu är kaos och katastrof och allting kommer bli dåligt och nu är det en skitprodukt. Det betyder inte alls det. Jag skulle inte bry mig om det överhuvudtaget. Jag skulle bara se till att kolla ingredienserna, patentet, vad det uppköpande företaget har för typ av planer och värderingar och filosofi. Här är en jättebra artikel från Alliance for Natural Health. Den är från i år, 15 november, så alldeles nyligen. Där berättar den artikeln att det är väldigt stora skiftningar som sker nu inom Big Pharma och att de håller på att leta sig in i holistiska företag, i kosttillskottföretag och vill greenwasha sig själv lite. De vill verkligen tvätta sig rena från de hemska ryktena som de har fått efter de senaste åren. Det kommer givetvis inte att gå, men någon kan de försöka lura. Här är de siffrorna jag berättar om hur mycket det har växt, hur mycket de har investerat och tjänat på dessa uppköpta företag. Och vad de är inne i, man ser ju liksom vad de är inne i och gräver för något, vad de är ute efter. Vad är kvalitetskosttillskott? Hur ska jag veta vad som är kvalitet eller inte? Ofta handlar det om olika typer av näringstäthet, så det är någonting man ska kolla efter. Så till exempel om du jämför med gamla flaskor till exempel, eller burkar, hur många mikrogram eller milligram av någonting är det i burken, och om du tror att företaget har blivit uppköpt och de har ändrat ingredienserna, är det mindre näring där i? Hur mycket? Kan du se några skillnader? Har de helt ändrat ingredienserna och hur mycket saker innehåller, näringstätheten?
Vad många inte vet är att Nestlé inte bara håller på med choklad och kaffe och Boy och sånt, utan det har också ett dotterbolag som heter Nestlé Health Science. Och de har köpt upp en jäkla massa kosttillskottbolag. Så här är en jättebra artikel som du kan gå in och läsa. Alla artiklar finns som vanligt länkade nere i beskrivningen. Här är också en artikel från Next Health från i år i somras. Och den beskriver också varför Big Pharma är inne och gräver i kosttillskott helt plötsligt. Och den, för de som bor i USA till exempel, så berättar den lite mer om FDA och hur deras regulations funkar och lite så. Så det är jättebra att se och kunna jämföra. Det betyder inte att det är på samma sätt i Sverige, men vi ligger ju aldrig långt efter USAs påhitt, eller hur? Big Pharma håller på att ta över kosttillskottindustrin och nu ska jag gå in och visa lite vad jag menar. Det här är vad jag menar. Det finns ingen mening med att jag zoomar in på den här för att det skulle ta en hel evighet att gå igenom. Det är olika företag som äger olika företag som äger olika företag. Jag menar, kolla bara den här längst till vänster. Vad fasen är det här för intrasslad spindel? Vi ska gå in och titta på den lite mer noggrant. Här till exempel. Här är ett företag eller ett storbolag som heter Clorox Company. Och det här är olika företag som de har köpt. Till exempel Rainbow Light, Neocell, Renew Life, Stop Aging Now. Det låter naturligt. Här har vi Nestlé. De har gått in och köpt Dr. Organic till exempel. Pharmax, Garden of Life, Clean Athlete, massor med de här. Det finns också en länk nedan så du kan titta på detta och se vem som äger vem. Sen kommer det här äckliga bolaget Bayer. Digestive Advantage, ja du ser. Så de går in och köper upp dessa naturliga, kolla här, Nature's Life. Det här är HGGC. De har gått all in på de här stora Solaray, Nature's Life, Natural Care. De är ändå rätt stora från början, de företagen. DSM har gått in och köpt dessa. Du ser det är hur mycket som helst. Procter & Gamble, här har vi P&G. Det fortsätter. Schwab, Nature's Way. Här har vi också Megafood och Innate Response, det är de som jag gillar. Här är Otsuka, som du ser den här blå blobben här i nedre halvan av bilden. Så är det Otsuka, de har plockat Nature Made, Megafood, Ekel och Innate Response. Jag är inte jätteinsatt i de andra, men det är någonting som jag ska fortsätta med i min research för att jag vill givetvis veta vad det är för kosttillskott och hur de kommer påverka sen. Här har vi Pfizer. De köper upp Emergency. Bansk har köpt upp dessa. Orgain, Butterfly. Det tar ju aldrig slut, titta. Apollo. Och det är inte så att bara en av dessa har gått in och köpt en massa, utan alla dessa storbolag. Och dessa storbolag har givetvis alltid Vanguard eller BlackRock ovanför sig, så att ja, det är hajar som äter större hajar hela tiden. Och det är i princip bara Vanguard och BlackRock och någon mer tönt som äger alla dessa. Så ja. Här har vi Kikkoman. Ja, alltså det kan hålla på i evigheter. Vad jag försöker säga är att jag vill bara att du ska vara medveten om det. Det betyder inte att du ska gå in och bojkotta och att det betyder död och förödelse på en gång. Många av de här har jag tidigare inte ens hört talas om. Så länge du har medvetenhet så spelar det egentligen ingen roll. Det betyder bara att
Du ska hålla ett öga på dem. Det betyder inte att någonting ändras. Så jag hoppas jag har varit tydlig med det. Det är alldeles för många som är för snabba med att bojkotta och förkasta och allt sånt här. Fast man vet inte ens hela vägen vad det betyder. Jag kan ju spontant säga, är det något jäkla Bayer eller Monsanto eller något, så skulle jag aldrig gå i närheten av dessa kosttillskott. Men det är ju för mig. Otsuka har aldrig hört talas om. Jag vet inte vad de står för. Bara för att ett bolag jobbar med pharmaceuticals eller medicin betyder inte att det är dåligt. Medicin per automatik är inte dåligt. Det betyder bara att det ska användas vid rätt tillfälle. Inte att det ska användas hela tiden eller att man ska göra sig beroende av det eller ta minsta lilla problem, ta väldigt, väldigt starka preparat. Så det är väldigt viktigt att man särskiljer de här sakerna. Så det här är väldigt intressant, inte alls oväntat, och det här är som, precis som jag misstänker, ett resultat av att folk börjar vakna, folk börjar se att shit, jag måste ta tag i mitt eget skit, jag måste ta ansvar för mitt eget liv och min egen hälsa, och det var väldigt väntat, de visste vad som skulle hända. De visste precis vad som skulle hända, för de vet precis vad de släppte. Och givetvis kommer folk börja söka sig till andra ställen. Till exempel vad Pfizer gör nu är att de håller på att skapa en injektion nu för folk med hjärtproblem. Hjärtproblem som orsakats av någonting annat Pfizer erbjöd alldeles nyligen. Så surprise! Det är inte så att du startar ett bolag som ska tillverka hjärtvacciner eller hjärtmedicin bara sådär över en vecka. Bara upsi, nu ska vi göra det här. Det är planerat sedan länge. Det har funnits skitlänge. Det tar åratal att få fram rätt patent och rätt människor och rätt skapa upp ett bolag på det här sättet. Så låt inte luras. Du ska känna till att de som vi kallar för olika saker, de styrande, de som äger alla dessa bolag och de som bestämmer, de som sitter med pengarna i olika foundations och allting. De bestämmer och planerar dessa saker 50 till 100 år tidigare. Och de planerar långt bortom sin egen generation. Så det är inte så konstigt att de planerar så långt i förväg. De vet precis vad som ska hända. För att de har planerat att det ska vara så. Så, tack för idag. Nu kommer det inte dröja lika länge innan vi ses nästa gång, för att det finns en video som behöver komma ut väldigt snabbt. Och det är den här boken som jag har i min ägo som jag har fått skickad till mig. När det är någonting så viktigt så vet ni precis vad det gäller. För min del kan sånt absolut inte vänta, och det är ännu en grej vi måste ha extremt mycket medvetenhet kring. Så om du gillar videon, klicka på tummen upp och prenumerera om du inte redan gör det. Vi är snart 10 000. Det betyder 10 000 supervakna människor som lyssnar på mitt kött om de här sakerna som i alla fall jag anser är viktiga, men många med mig verkar tycka det också. Jag jobbar stenhårt på den här handboken för uppvaknande, och jag har lagt in en liten extra spännande detalj som jag inte kan avslöja. Det är därför det tar lite längre tid än vanligt. Men jag vill verkligen att det ska bli bra, och den kommer vara tillgänglig för alla. Så ja, ge mig den tiden jag behöver helt enkelt, för att jag vill verkligen att det ska bli bra, och jag vill verkligen respektera allas berättelser. Alla ni som har skickat era berättelser om hur ni vaknade, det är en stor ära att förvalta de historierna, och jag vill göra det på ett vackert sätt. Så, tack så mycket för förtroendet, tack för att du tittade, och vi ses nästa gång. Hej då!